Hej, det här är Johan Falk som berättar lite grann om Khan Academy i matteundervisning på grundskola eller gymnasium. I det här avsnittet så tänkte jag berätta lite grann om bonusar och poäng man kan samla på Khan Academy. Och för den sakens skull så har jag öppnat mig en helt ny webbläsare där jag inte längre är inloggad här. Ska vi se hur det ser ut när jag knallar över till övningsuppgiftsområdet här. Då är allihopa grå. Utom några få som är gröna liksom startpunkter när man kan börja. Vi kan se, vi tar multiplikation 1 här. Och nu tänker jag jobba ganska snabbt med att svara på uppgifter här. Ska du få se vad som händer så småningom. Om man är tillräckligt snabb på det här så händer det grejer. Här ska vi se. Här fick jag en badge som säger att du var tillräckligt snabb. Eller du fick 5 uppgifter i rad som du svarar rätt på tillräckligt snabbt. Och du fick dessutom bonus här för att du har... blivit duktig på 3 uppgifter. Okej. Kör vidare på det här en stund till. Ska vi se om jag kan få några nya saker. Det är bra för att öva multiplikationstabellen om man tycker att det är kul. Här säger Going Transonic. Fick jag en ny badge som säger att jag tog 10 stycken uppgifter i rad. Svarade 10 uppgifter i rad tillräckligt snabbt. Då fick jag en badge på det. Och det här är kul. Och jag har dessutom klarat det här så nu har jag fått massa bonusar och fina grejer. Går jag tillbaka hit så kan vi se att jag har fått... Aha, det var det som hände. Jag blev godkänd på den här. Då blev jag dessutom godkänd på dem ovanför. Trevligt. Jag har inte loggat in och jag har nu samlat poäng och grejer. Så nu kan jag skapa mig ett konto. Det gör man på Khan Academy genom att återanvända det konto man har antingen på Google eller på Facebook. Ta mitt Google-konto här för att hoppas att det funkar. Falk@node1.se får duga. Kryssa bort den faktiskt. Då tar den och för över det som den har sparat tillfälligt så att den Khan Academy kommer ihåg det längre än de framsteg jag har gjort. Så ser det ut. Och jag har mitt lilla konto här uppe. Och här har jag ett antal poäng och lite badges. Det här är ganska beroendeframkallande. På ett positivt sätt. Här kan jag nu se att jag har jobbat så här länge idag. Jag har fått så många poäng. Jag har fått någon badge. Jag har fått blivit duktig på ett område. Jag kan se vilka områden jag har jobbat med just nu. Bara multiplikation 1. Om jag har kollat på videor så syns de också här. Jag kan se vilka områden jag har blivit godkänd i. Och vilka områden jag har påbörjat eller för den delen har problem med här. Och vi kan få någon form av graf, nu är inte den så spännande, men graf över hur många uppgifter jag har tagit varje dag senaste, vad är det här då, veckan eller någonting. Här nere så finns en lista över alla badges jag har fått. Och det finns också en lista över vad jag kan få för badges. Och det här är ett koncept som används mycket i dataspel. Man får bonusar om man lyckas med olika saker som är bestämda i förväg. Här finns det då till exempel vad då, svara på 20 uppgifter tillräckligt snabbt, men även saker som titta på 1 timme video i en och samma spellista. Det finns också här, den här gillar jag speciellt, svara på 40 uppgifter eller svara på 40 problem nästan rätt innan du lyckas klara av ett område. Alltså man fortsätter även om man misslyckas. Jättesnyggt. Bra mekanismer och min erfarenhet är att det här funkar jättebra. Så funkar det. Poäng och bonusar, jättebra sätt att belöna och få feedback hela tiden. Och en sak som jag tycker är jättebra med det här också, att det är bara positiv belöning man får. Det enda negativa som finns är när man svarar fel inne på en uppgift. Man har tagit 7-8 stycken frågor i rad och sen svarar man fel. Då minskar den här mätaren som ni såg här uppe till höger innan. Men det är allt. Annars är det bara positiv feedback hela tiden, vilket gör att man vill fortsätta och man blir triggad på det. Skitsmart. Så, i nästa klipp så ska jag berätta om hur man kan bli lärare eller coach för folk på Khan Academy. Så att du kan få din klass, få tillgång till data från din klass på Khan Academy och se hur det går för dem här. Jätteanvändbart. Vi ses där. Hej!